Ja, god dag, god dag. Bra bergandis är den. Bergandis bra jul. Vem är Benny Klagman? Vad jag nog frågar en hel del då. En okinnig hår som svarar på det också. Men jag hoppas att följande julklipp ska ge oss några svar på vem Benny Klagman är. Och han verkar trots juletiderna inte vara så nöjd med tillvaron. Varsågoda. Jag fattar räkning. Hatar räkningar. Så hejar man med räkningar. Det var onödigt. Nu kommer det kravbrev. Det brände. Aj. Det brände på handen. Aj. Brände på händen. Ja, handen är smörgåsgrillig. Man tycker att jag borde ha lärt mig vid det här laget. Ja, handen är brödrostig. En av förvåna. Det är kallt. Hittna analoga sändningar. Kommer nå på tv. Stäng på tv. Hittna bra program. Jag har en bananlåda på huvud. Vad bizarrt. Det är ljust. Det är mörkt. Det är ljust. Det är mörkt. Det är ljust. Det är mörkt. Det är ljust. Sirna. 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 Lång tråkig artikel. Fjolkarar. Men jag läser inte han artikeln, jag läser det här om Lucia. Fina flickor i dönan. Det här är min kalsongar. Det här är definitivt inte mina kalsonger. Jag vet att det är mina kalsonger. Men jag har en på Hovento. Det här är Hasse. Det här är Bosse. Det är mina enda vänner. Nu ska den bara se. Jag har på mina långkalsonger. Nu fryser jag här. Nu har jag på mina långkalsonger nu utanför Bäckstuna. Det ser för jävligt ut. Jag ska få ut och gå. Jag ser tuff ut. Jag bara märkt det här ut. Jag är rädd för omvärlden. Det luktar piss i plast på sig. Hej, det är bra. Jag vill inte sova. Det är tråkigt att sova. Vill inte somna. Får inte somna. Vill inte somna.